Var brytpunkt 3 va, som var målet. Som alltid. Var ska vi? Just. Bara håll koll på kvaliteten. Säg till efteråt om det är otittbart eller inte. Typ så. Mer än så behöver vi inte gå in på detaljer. Så länge som du tycker det går felfritt så är jag nöjd. Request rearming. Så får vi helt enkelt hoppas på att de tester jag kört hittills är adekvata. Hur sa vi? Ska vi ligga i grupp eller enkel? Jag testade precis och körde, sköt både grupp och enkel mot en grupp fartyg. Mm. Och grupp, då körde den rakt emellan fartygen. Ja, så för då vill du ofta ta liksom nästa rad, vad jag fattat det som. Ja, och då fanns det ingen nästa rad just där. Så jag litar inte på grupp, jag tänkte köra enkel. Jag chansar på grupp då, då så har vi båda alternativen för oss då. Mm. Och vapen väljer på attack, va? Rearming complete. Ja. Är det serie eller impuls? Serie. Då får du iväg dem så fort som möjligt. Ja, då får de båda två. Med lite mellanrum istället. Det intressanta är att en fälla som jag har märkt att man kan falla i på serie, det är att eftersom de fälls båda två rätt fort, kan man ibland missa att de fälls överhuvudtaget. Fälls inte lampan? Jo. Men om man inte tittar på lampan utan letar efter den ändrade flygprofilen så. Ja. Nåväl, jag är redo. Tvåan taxar. Vi är inte redo att taxa. Men hur sa vi där med att bara en behöver tända upp radarn? Ja, man vill vara lite så det räcker. Jag tror inte att det kommer ha någon större påverkan på uppdraget. Vi ska skjuta robotarna i samlad trupp, så att det räcker egentligen med att man skjuter när vi gör någon form av nedräkning. När lead skjuter, så att säga. Ja. Jag tror faktiskt att vi också kan komma undan med att anlöpa målet i relativt hög fart. Ja, det tror jag är viktigt. Håll zon 3 alltså. Alltså jag menar hela flygturen. Jag tror att vi kan ha EBK körandes hela zon 1. Jag siktar på fart mellan 700 till 150 kanske eller något. Stil 90, Shuro rapporterar in rote 1, klar och start. Okej. Jag är klar. Och där stack de. Vad ska vi se? Shuro roterar. Hon är tung idag, Bettan. Sväng inte åt höger. Sväng du först, så svänger jag efter. Yes. Jag börjar svänga. Mission tar banan. Skipet tar banan. Jag har inte visual på airfix just nu. Följer jag ut däcken? Jag ligger rak kurs mot brytpunkt 1. Vägen av. Där har jag airfix. Ja, jag tror vi kan köra ganska. Jag har visuellt på dig airfix. Vilken zon ligger du i? 3 för närvarande. Jag tänkte behålla den till jag ligger på 750. Då går jag ner på 71 där. Okej, då gasar jag lite till så går jag ner. Du ligger på zon 1 alltså? Ja. Okej, men då använde jag zon 3 för avancering, för att accelerera. Ja. Bara jag försöker se till att komma ikapp, så att säga. Jag går ur eftermiddagskammaren nu. Nu kommer jag skriva på hela tiden för att hålla farten ungefär. Runt 800. Öppnat.
går till zon 1. Höger mot brytpunkt 1. Ja, jag har det i 60. Vi ligger till militärfart. Vi ligger på 800 knyck här, så att ni behöver ju inte ligga mycket högre så att ni kommer ikapp oss. Nej. Ja, ni är för höjd. 500 meter. Vi kommer ändå gå ner på lägsta så. Vad har vi för anfallshöjd ungefär? 100 meter kanske. Ja. Jag glömde kolla vilken höjd man ska fälla. Mellan 425 och 50. Okej. Okay. Jag ligger akter om dig, Airfix. Ja. Jag planar ut. Nuvarande fart är Mach 0,77. Okej, okay, min är 0,74. Jag sakta, jag drar tillbaka gasen lite då. Jag ligger max släckt. Ja, det gjorde jag också, men som sagt, jag står av lite för att inte passera dig. 800 km/h nu. 800 km/h på det. Jag ligger 900 just nu. Jag kommer att fatta det strax. Fyra. 10 km. Kvitterar. Jag ökar till max släkt. 30 km, då är vi 2 mil bakom. Ja. Det låter bra. Jag tänker sen när vi har skjutit roboten, tänker jag svänga åt söder, blir det väl liksom mot havet till. Fattat. Kom upp på din höger här nu, Vision. Jajamän. Passera brytpunkt 1. Robot 04, vapenväljaren, är det sjöplan eller stället? Nej. Attack. Ja, där. Blir lurad av sjö, man vet som har. Ja, alltså, jag undrar också lite varför sjö ens finns där, men det är väl om man, det är väl för att markera att det är samma som för land och sjö. Det är för robot 05. Ah. Ja, okej. Okay. Känns som att robot 05 inte direkt skulle behöva den sortens distinktion, men vad vet jag. Ljusigt. Perfekt. Ja, det har nog säkert med inställningarna eller något sådär att göra. 0,742 här. Jag ligger stadigt bakom dig. Japp, jag ligger 0,75. Strax över 0,75. Låt så. Repetera vision. 7, ja nu 6 kilometer. Ja. Men du har ju liksom... När AJ liksom kom fram, så fanns det, var ju huvudvapnena bomber och robot 05, så de har ju liksom, bomber har plan, dyk, radarinmätt, och sen har robot 05 sjö, mark och luft. Kalla sen mig har du Akan-kapslar och sen hade du typ resten. Kalla mig självmordsbenägen, men är det någonting jag faktiskt skulle tycka om Hitler gjorde, sure, det är att göra en AJ-modul enbart utan AJS-modden, liksom 70-talsversionen av Viggen. Så det är fantastiskt stor. Jag vet, men ändå, om skillnaden inte är så fantastiskt stor, desto större anledning att göra det. Ja, det är nog inte så svårt för dem. Vi vill bara stänga av dem. Ja, det var just det. Jag märkte inte att vi gick mot tvåan helt plötsligt. Det är så liten skillnad i kurs. Så
Jag märkte att du började svänga i alla fall. Ja, jag trodde det bara var en korrigering. Jag tänkte, vad fan. Ja, men 6,5 mil. Något så, vi har nästan nått fram till Tund. Tumb. Hur uttalar man det egentligen? Jag menar Tumb. Alltså, jag vill alltid säga Tumb. Sen så låter jag som Hornblower när han försöker uttala Ben. Bara för att inse att jag själv inte kan uttala Ben speciellt bra. Jag tänker när jag har svängt färdigt över ön, över Tumb här framme, så slår jag på radarn och mäter in målet. Uppfattat. Jag gör helt enkelt så att jag skjuter när strax efter att jag sett dig gör det. Ja, jag säger till också. Jag noterade att de här skalsträckorna kommer bara fram efter att man har tänt radarn i läger Anf. Ja, okej. Okay. Ja, kontakt. Med... Radar, spaningsradar, ja. Min klockan 3. Just det, vi skulle sluta med att rapportera in på det viset. Spaningsradar, vektor 330. Fyra och en halv mil. Det är uppfattat. Nej, men om jag säger vektorn så borde i alla fall Airfix förstå någorlunda vart... Sjunka lite, eller? Vad ser jag? Jo, det är ju det är lätt att kolla ner på kompassrosen runt radarn då. 40 km. Den så får jag komma ihåg att det inte betyder samma sak för alla flygplan. Men... Jo, men ja, nej, det beror på vad man... Så länge som man är i en grupp så fungerar, men då fungerar klockan vädsträcken lika bra så. Vi får, ja, fast det beror på om vi håller på och flyger åt olika håll. Sant. Vi får helt enkelt arbeta lite på det där. Det var att vektorer är väl baserat på det. Jag tar den diskussionen någon annan gång när vi inte är på väg i slutfasen av ett anfall. Fyra. Ja, hörru. Femman är vi, säger man, ja. Vad fan är det här? Hur mycket har du nu? 100 på bränsle, ja. Ja, vi kan fälla nu, okej. Okay. Okej. Okay. Får gå ner på låg höjd, tror jag. Jag har fattat. Ska vi alltså sjunka neråt? Ja, vi har låsning här. Ja, okej. Ja, vi har 20 meter kvar, men vi kan ju börja gå ner i och för sig. Vi gör det, vi gör så. Ja. Robotskott klockan 12, vektor 300. Där går vi. Kom ihåg vad Intel sa om fiendens robotar. De gillar att skjuta dem lite tidigt, så. Men jag går in i zon 3, förbereder robotskott. Mer risk för att zon 3 hjälper fiendens robot. Men nu vet vi i alla fall vart de är någonstans. Roboten detonerade min klockan 12, vektor 300. Robotar iväg. Shooter är död. Vet inte vad som hände. 200 meter. Jag flög för lågt. 100... Den ena roboten... kraschade in i mig. 100 meter. 100 meter kör vi. Jajamän. Och där 100 och planar. Det är lite pinsamt att faila på det viset. 3 kilometer. Men kilometer. Jag... yes. Åh, vi går mot... mål. Där, då ska vi se. Höger sväng. Tydligen så gick ingen av mina robotar iväg. Vi kan gå zon 3. Zon 3 uppfattat. Har ni skjutit den? Nej. Nej, vi väcker av mot mål precis.
Ja, målan ger åt herrskapet. Båda Eriks robotar verkar gå på eskorten. Yes. Eskorten nedkämpade ingen... Nej, eskorten har tagit stryk, men oklart om den har gått under eller inte. Mark, tack. Det var inte bra. Ni har i alla fall en stor jäkla rökplym där. Gör inte mitt misstag. Ligg inte för lågt när ni fäller era robotar. För det var det misstaget jag gjorde. Nej! Vision har gått i backen. Vision, ska du och jag väldigt fort skaffa nya fåglar då? Så startar vi en ny rote. Alltså grejen var att jag pekade nosen uppåt, men det är jävla magtack. Satan vad det drar neråt. Han är inte autopilot. Får moderera hastigheten lite grann. Vision in i ett nytt plan. Hastig startup. Skippa och lagt lasten, vika av. Ja, det såg bra ut. Jag såg dig när du gjorde det. Förbannat! Ja, men vi återvänder till bas och laddar om då. Gör så skapar jag och Vision en flight. Vi får helt enkelt vänta och höra om det kommer några rapporter om... Så, kort inbatat. Så drygt. Den drar ju något så fruktansvärt. Ja, jag är också väldigt besviken på mig själv. Ja, men det sjuka var att jag visste ju till och med om det. Det var inte så att jag blev överraskad. Men jag hann inte ens koppla in autopiloten. Vänta. Ja. Jag ska behöva mappa den. Så. Eller jag har ju sig. Ja, skitsamma. Jag har tryckt fel två gånger nu. Så engagerad är jag att få igång mitt plan. Vision, status. Ja, 30 sekunder bort i alla fall. Nu fick jag igång CK:n. Så, in... Jag taxar så länge. Ja, gör det. Enfield 1-2. Clear to taxi to runway 8. Tack. 9, 3. Tack, boss. Ut. Jag går rakt på banan. Jag tänker inte ens använda mig av hela banan. Okej, jag går rakt ut. Du kan bara starta, jag är redo att starta. Ja, men jag väntar in dig i alla fall så att jag sätter igång gasen. När jag ser att du ligger på grund av min vektor helt enkelt. Du fick poäng för din nedskjutning. Position. Jag. Ja, du har one aircraft som score. Fast du har noll i score, men du har one aircraft. Okej, full gas. Okej, vi börjar ligga lite tydligt med tid, så jag tänker att vi kör oss zon 2 hela vägen. Okej. Kanske ner till zon 1, beroende på hur slipsnålen pekar. Det är gott om bränsle. Shooter går mot bet. Slipsnålen säger att vi kan klara det här på nuvarande bränslekonsumtion. I alla fall om slipsnålen säger det jag tror att den säger. Och inte bara det jag vill att den säger. Skipper ligger på 60% bränsle och har 9 mil till Battle 5. Ja, fattat. Jag har 70%. Jag ligger 7 mil från hemmabasen.
Jag landar riktning österut. Och sen går av och kör runt och ställer mig vid, på västra sidan av banan. Ah, okay. Shooter så zone 2. Du kör ingen pattern med dem? Nej. Nej. Men då följer jag efter dig ner då. Ja, jag lär väl vara framme före dig, tror jag. Beat right. Jo, det lär du. Eller näst, inte riktigt ännu, men... Här just ska jag se till att planet är intrimmat också. Så. Tack. Av möss och människor alltså. Och alla robotarna har gått på jagaren hittills. Jag såg inte ens om mina träffar, men det gjorde de kanske. De träffade lika bra som mina, så jag vet inte om det var så att de fick sköt ner robotarna i sista sekund, eller om... Jag tror en av dina gick i vattnet och den andra träffade jagaren, men det jag såg inte eftersom vattenkaskader skymde målet. Men vi kan i alla fall glovrikta robotarna nu, Vision. Vi kör helt enkelt mot den stora rökplymen. Jag har inte visuellt den riktigt. Nej, det borde du inte ha ännu, men... Nej, nej det. Se... B1... 25 km. Airfix, kan du kolla upp mission timer? Det har gått 21 minut. Okej, vi borde ha tid kvar innan de når land, med andra ord. Du har klockan där, precis under Maverick-siktet. Ja, där var den. Jag visste inte ens att det var en klocka, så bra att veta. Man lär sig någonting nytt varje dag. Jag ligger fortfarande på zon 2, passerar blytpunktet. Fattat. Jag har 12 kilometer. Hur du går mot bryt från topp? Det kommer väl bli enskilt anfall som gäller för dig och mig, Vision, men det borde inte vara några problem. Men vi får se hur mycket närmare de där fartygen har kommit också. Shooter radar på. Vision går mot 2. Jag slår över alla system till anfall utifall att de har kommit så nära så att det är lönar sig bättre att helt enkelt bara skjuta från sidan. Det spelar ingen roll. Greater Thumb är fortfarande så långt bort att radarn inte ger något större utslag. Vänder du med radar, Vision? Ja, jag ska kolla om jag såg någonting, men... Det här är inte på 60, bara. Walkman är... Tänk på att större fartyg är antagligen inte vårat mål. Jag fick ner uppåtet. Har vi riktigt jäkla tur så har jagaren fått sina motorer utslagna. I sådana fall så har vi enastående turen med att det kanske finns en öppning för
vårt eget fartyg i området att skjuta utan att bli själv bli beskjuten. En sån öppning vore synnerligen trevlig. Vid B2, kunde du se någonting då? Nej, jag kunde inte se någonting på radarn vid B2. Jag kan vara noga med att hålla lite högre höjd den här gången också. Ja, jag tror inte. Han fuskar lite, använder autopiloten när han är nere på 50-60 och så... Det var det jag gjorde förra gången och det var då mina robotar bestämde sig för att krascha in i mig, så... Lägg på 10 meter av säkerhets skull. Shooter har fientlig eldledningsradar. Kontakt förlorad. Kontakt återupptagen. Never mind. Jag tänker som sagt försöka grovrikta så gott det går. Jag tar mig ner i terrängen runt Tumb. Och passerar brytpunkt. Fan också, inte igen. B3. Robot i luften. Jag har fattat, jag ser det. Jag går ner lite. Det känns... Se, är det där? Ja, det är rätt riktigt. Jag fäller robotarna, jag har tillräckligt mycket visuellt för det. Jag ser. Shuro viker undan. Jag går... parallellt. Yes, roboten har exploderat. Jag går undan. Roboten är iväg den här gången. Jag ser dig gå där. Okej. Okay. Yes. Fan. Robotarna går mot rätt mål i alla fall. Men vi kommer behöva ett anfall till om vi inte kan stå ut eskorten. Skippa ner. Jag står längst fram vid banänden där. Håller på att tanka och... Ja. Jag kommer att ställa mig bakom. Jag är lite orolig att jag avfyrade robotarna på för stort avstånd. Hans luftvärnsmagasin borde snart vara... Han fick en robot med luftvärnet. Yes, det har fattat. Roboten verkar gå mot ett av fraktfartygen den här gången. Tror jag är den faktiskt, men... Nej, det tror inte jag. Nej. Nu är han slut på soppa, så att... Fan också. Vi får hoppas att den klarar sista vägen. Den blev inte bekämpad. Nej. Kom igen nu. Träff! Yes! Snyggt. Där fick den jäveln! Där är den. Pappa. Jag fäller. Gör så. Fäll. Hitter. Men som sagt, roten kan tänkas behöva göra ett anfall till. För att garantera fiendens... totala nedkämpning. Vi får se här. Den roboten som gick åt rätt håll. Nej, den svängde. Den kommer ta jagaren. En robot här har gått helt jäkla vilse. Ja. Men nu borde ju jagaren vara bekämpad. Jagaren ser ut att vara bekämpad, ja. Jag tror till och med Vision fick en bekräftelse för det. Yes. The final countdown! Ja, om jagaren är bekämpad så kan förhoppningsvis vårt eget fartyg i området nedkämpa sista fartyget. Men det beror på hur den andra jagaren blandas i eller inte. Så var beredd.
Du stack upp igen här, ja. Ja. Jag är på väg hem. Gott. Väg mot fyra. Du överlevde, eller hur? Jag överlevde. Gott. En av gångerna. Det står så här: Blue player vision in ADS killed red unknown in 052 with RB04E. Det är bara det att... där kom det. Snyggt. Det finns bara ett transportflygplan kvar. Ja, just det. Jag tack fortfarande. Nej, just det. Känd radarkontakt vektor 0 0 0, från över fastlandet. Mellan ön och fastlandet verkar finnas någonting. Red Crown Shooter, you have two bogeys inbound. Hot 12 miles heading 333. Uppfattat. Shooter går in och genskjuter medan ni tar fartygen. Vision, är du med på det här? Jag går in mot... Där, jag har visuellt på en. Jag har visuellt på någonting klockan 12. Jag kommer passera hög fart sydöst. I riktning sydöst, precis där du är ungefär. Ja, fast jag tror att det här planet är på väg åt andra hållet. Jag tror att det till och med kan vara på väg mot dig. Jag går in för vid. Jo då, det här är ett plan som antagligen är på väg mot er. Jag täcker er. Det är en F5a. Jag kommer. Jag tar den. Fox, du. Full träff. Tack. Det finns nog en annan och han ligger bakom mig. Ja. Jag kollar om han är intresserad av att följa efter mig. Det är han. Jag går lågt. Jag lurar in honom mot luftvärnet. Gör det. Fan, det långt bort då. Fan. Det är lugnt. Förhoppningsvis borde luftvärnet vara... Jag är snabbare än honom också. Jag är i grannskapet, men jag har ju dessvärre... Fokusera på fiendens fartyg. Slipsnålen är tveksam. Det är bingo snart, ja. Alltså, jag kommer nå in över Hormus på fucking jävla ångor. Dessutom så vill jag hålla skripet av banan. Bra, där har vi byggnader. Det innebär förhoppningsvis att vi börjar komma så nära så att luftvärnet kan ge verkan. Problemet är att jag borde egentligen gå högt. Då kan luftvärnet verka mer effektivt. Jag vågar fan inte sakta ner just nu, för jag ligger på... Jag ligger verkligen i full gas och bara vill få med honom in i fördärvet. Kom igen då! Sant nog, han är... Shooter har
jäkligt lite soppa nu, men det smäller man för dem. Tjur kommer in över hamnen och eget flygfält, så förhoppningsvis borde det finnas eld och luftvärn här någonstans. Annars så har jag bränt slut på soppan helt jäkla onödan. Shuro går in Max Mill, han väjer undan. Antingen har han slut på bränsle eller så skjuter någonting på honom. Jag tänker ta reda på vilket av det är han rör sig om. Fan, så långt jag kvar. Fan! Jag har blackout! Snälla sluta ha blackout, snälla sluta ha blackout, snälla sluta ha blackout! Nej! Jag sköt ut mig i alla fall. Men flygplan klarar sig. Du skojar med mig. Flygplan gjorde en sväng, nu är det på ner i backen dock. Det kommer... Det var en mjuklandning! Ja, vi klarar planet! Yes! Ja, det där planet kommer kunna repareras. Så dessutom, du står... Det är inte min dag idag. Fredagen den 13:e. Någonting skjuter med akan på F5:an i alla fall. Ja, F5:an är efter mig nu. Yes, jag ser det, Skippy. Jag är på väg, men jag kommer ju aldrig fram. Men om du... Både Tumb och robotar i luften. Ah, det är sjömålsrobotar på väg mot eget fartyg, så... Vision. Uh-huh. Heading 046. Din 046. Skippy, fortsätt på samma kurs. Första planet du ser, Vision, kommer vara Skippy. Sen så har en så ligger en F5 efter honom. Ska jag gå mot Tumb istället? Gå mot Tumb. Dina robotar behöver användas. Ja, det faktum att det avfyras robotar mot vårt fartyg gör att den andra... Yes, Vision 045, 12 kilometer, din klockan 12. Han stiger väldigt, väldigt brant. Det är du honom? Ja, inte visst, vänta. Han stiger väldigt, väldigt brant. Ja, just det, okej. Fan. Han är över byarna. Han är ovanför dig nu. Fan. Han dyker ner mot dig. Jag har dem visuellt. Satan. Håll koll på bränslenivåerna också. Ja, det är värst att jag kan inte dogfighta med den här jäveln. Helvete. Stick tillbaka i sådana fall. Jag har honom. Jag har honom. Han flärar helvetet. Kom igen nu. Fan, lite nervöst här alltså. Du kan inte skjuta 24 i en deflection angle på det där viset. Skit. Och var beredd på motorstall också. Ja, det här är lugnt, men han är... Hur dålig robot är det här? Väldigt. Nu. Satan, alldeles. Okej, stick. Heading mot luftvärnsbatteriet 037. Ah! Jävla jagar, helvete. Han sänkte vår polare. Sista fraktfartyget kommer äta robot nu. Yes. God verkan i målet. Full gas hem bara, full gas hem. Ja, hem. Satan. Och gör inte samma misstag som jag att försöka manövrera så att du... Alltså, det är år och dag sedan jag fick en blackout på det viset, och så händer det nu. Det är verkligen fredagen den 13 för mig.
Yes, då har man en liten soppasituation då, typ. Du kan skaffa soppa på både Tumb och Keshem. Men det rekommenderas inte riktigt. Luftvärnet har öppnat eld mot F5-an. Ja, jag ser det. Bra. Och track record säger att man satsar pengar på luftvärnet i den här situationen. Vad är det vi har kvar att bekämpa? Är det en fientlig jagare finns kvar, men det är det sekundära målet. Alla primära mål är nere. Ja, okej. Okay. Ska jag vända av hemåt eller ska jag gå mot jagaren? Du kan ju avfyra mot jagaren om du vill, om du kan hitta den. Den borde ligga någonstans din vektor 250. Så, men du får använda radarn för att försöka hitta den. Ska vi se hur det går för den här stackaren. Dåligt. Ja, det är tre Hawk-robotar på väg mot honom just nu. Den är rätt pigg den där jagaren. Den skjuter hela tiden typ. Eller pingar i alla fall. Jo, där var en robot på väg. Den är... Och nu är det lite soppa. Nordöst om Lilla Tumb. Luftvärnet har plockat F5-an, så du är klar att landa för eget huvud. Jag tror jag har han rakt framåt här nu. Glöm inte ställa om robotarna på enkel. Robot ligger på enkel. Fan, jag tror jag kommer få slutsoppa. Kom ihåg, du har alltid mer soppan var du tror. Jag är ju om för banan, vad fan. Det var därför jag inte såg den. Gör du en liten flygshow för banan? Ja, jag kommer måste gå in från västra sidan. Airfix, hur står det till för dig? Yes. Jag har 45-50% soppan. Skippy, jagade, din klockan 12. Han skjuter mot dig. Men kom ihåg att de där robotavskotten är inte alltid så där jätteruskiga. Det här blir alltså, hur fan ska jag kan inte... Nu är jag på ånger alltså. Du har bara en sväng kvar, sen så tar du det. Fällast. Full fart mot brytpunkt 5 då, för att undvika eventuella fientliga robotskott, så håller jag koll på dina robotar. Vi gör så här. Vi kör en sväng i final. Nu fick du något att göra, jaga jävel. Åh, så svänger roboten precis dessutom. När luftvärnsroboten kom, dessvärre så hjälpte inte. Ena roboten är nedkämpad. Den andra verkar gå rakt mot här vid sidan. Vi får se om den överlever närskyddet. Hittills hade det där närskyddet inte varit så imponerande, så vi får se. Träff! Ja, kom igen nu då. Ja, den där jagaren var inte så bra i alla fall. Det finns dessutom ingen anledning för den att fortsätta mot ön. Vårt fartyg är ju nedkämpat. Så alla 37 återvänder till basen, säger jag. Ja, jag är på väg. Vision är nere efter att ha fällt bokstavligen allting. Vision? Ja, fan nu. Reversera. Den där knappen är inte... Oh! Otur, Vision. Otur. Skulle gått runt, kanske. Så, Vision sitter fast i sanden, men han lever. Och ditt flygplan är parkerat på en åker. Vision disconnectade tydligen.
Yes, det gör det. Ditt flygplan finns kvar på F10-kartan. Mitt. Ja. Ja, det som står på en åker, ja. Och det roliga är det, jag verkar fortfarande ha bränsle med tanke på hur det rör på sig. Ja, ja, det är inte en total loss liksom. Det kommer att gå, det är bara att palla upp det och sen banka ut plåten så är den fit for fight igen. Ja, jag står nog där omkring och försöker hitta en bonde med tillräckligt stor traktor. Herring är 0-5-4 för Skippy. Jag är 9 mil hemifrån så, och har 45% soppa, så jag är inte orolig.